Ska köra under hösten med några veckors mellanrum en kampanj som heter Red Storm Rising som baseras på boken Red Storm av Tom Clancy. Det vi ska köra har jag valt att kalla Operation Trident. Som vanligt, streaming kan förekomma och förekommer säkert. Nosiktsregler gäller. Tänk på vad ni säger. Ett ögonblick. Scanfox kommer inte in i ådersalen, säger han. Okej. Ticker, kollar du vad hans varieter? Vi väntar en minut. Ursäkta, kan vi i Chinookerna få kanal 225 istället för 87? Är det möjligt? Ja, 225 så AM. Kan ni köra den över overlayt? Jag vet inte. Jag är så dålig på SRS. jag har raddat upp uppdraget redan, tyvärr. Vi försöker ratta in. Ja. Vi skulle kunna snacka med mig när ni sitter i Chinooken och berätta vilken frekvens ni får att funka, så använder jag den. Ja, okej. Kan det vara så att Lars-Erik har flera Discord-inloggningar för den vanliga behörighet att logga in med? Eller vara med i ordersalen? Jag vet inte vilken han använder, jag kan fråga. Ja, jag börjar. Det är den 25 september, tidigt morgonen 1989. Efter att islamistiska terrorister från Azerbaijan saboterat och totalförstört ett stort oljeraffineri i Nevresatjovsk i februari 1989 hotas Sovjetunionen av oljekris som kan lamslå hela dess ekonomi. Sovjetunionen begär akut hjälp från väst, men förhandlingar kollapsar under våren då väst kräver att den ekonomiska hjälpen ska grundas på en gemensam neddragning av strategiska vapen och krav på demokratisering i öst. Ett nytt terroristantat denna gång i hjärtat av Kreml riktat mot sovjetiska ledningen som enligt KGB utfört av en västtysk underrättelseofficer gör att all diplomatisk kontakt bryts. Den 23 september anfaller sovjetiska mekaniserade förband Västtyskland från Östtyskland och Tjeckoslovakien. Västtyskland åberopar omedelbart artikel 5 i NATO-stadgar. Sovjetunionen hävdar att detta endast är en specialmilitär organisation och Västtyskland mot Västtyskland och inte en operation mot NATO. NATOs säkerhetsråd sammanträder den 4 september och kommer till slutsatsen att anfall mot Västtyskland rättmätigt aktiverar artikel 5 och att NATO avser på alla sätt stödja Västtysklands kamp i dess kamp. Endast 2 timmar efter att NATO deklarerat sin hållning i konflikten anfaller sovjetiska bombplan NATO-fartyg i Norska ishavet. NATO-enheterna lider svåra förluster. Bland annat sänks det svenska fartyget HMS Karlskrona norr om Tromsö när det deltar i en gemensam övning med norska enheter. På kvällen den 24 september tappar norska försvarsmakten kontakten med Kirkenes och Banak. Satellitspaningen över Murmanskområdet visar att nästan alla enheter ur den norra sovjetiska flottan har lämnat sina ankringsplatser. Även det nya och enligt underrättelseuppgifter ej helt operativa hangarfartyget Tbilisi har lämnat Poljarny. Under natten till den 25 september rapporteras strider mellan sovjetiska luftlandsättningsstyrkor och norska styrkor kring flygbasen Andøya på nordligaste Nordfoten. Norska enheter har rapporterat från Andøya att den dragit sig tillbaka söderut. Ett norskt P3 Orion-plan rapporterade 2 grupper med sovjetiska flottenheter. En nordöst om Lofoten med minst 3 Loporsta-klass landstigningsfartyg och en större grupp längre norrut innan det bröts ned. En amerikansk hangarfartygsgrupp, CVN-59, befinner sig mellan Island och Norge. Trots att de inte är med i NATO har den svenska regeringen beslutat att svensk flyg kan medverka operationer utanför svenska gränserna som avser att skydda svenska intressen i närområdet. Detta efter att HMS Karlskrona sänks och att Sovjet skjutit missiler över svensk luftrum. Övergripande uppgift. Svenska, norska och amerikanska flygstridskrafter ska gemensamt slå mot den sovjetiska landstigningen vid Andøya för att förhindra sovjetiska bombflyg och baseras dit. En ombasering skulle innebära ett ytterst allvarligt hot mot de konvojer av material och enheter som NATO planerat att skicka från USA till västra Europa. Yes, så här ser det ut. Operationsrådet, nordligaste Lofoten. CV-gruppen startar nordväst om Bodø. F-16 startar på Bodø.
Viggarna startar på Jokkmokk och likaså våra chinooker. Det är få moln, 18 till 20 000 fot, lite brutet, lätt regn. Vi har ny radiostandard från och med nu, där 251 är gemensam och 243 är guard. Så slå på guard era planer kan. Kanalerna är förprogrammerade, likaså för Viggen som har uniform på S1. Ni har AUX på S2 och ni har er ATC på S3, övrigt egen kanalsättning. Så tänk på den här om du behöver. Carrion seglar i 340 grader i 20 knop. Har även en tanker bredvid sig. Colt startar Jokkmokk. Flyg upp för det som kallas Luleåvattnet här. Som vi ser. Bryt in i dalarna. Håll er lågt och kom ut vid brytpunkt 5. Sista informationen är att gruppen är strax nordöst om Andøya och seglar mot Andøya här. Venom ska flyga från Bodø och slå mot eventuellt fientligt flyg. Likadant för Sting och Ram. Slå mot fientligt flyg. Cowboy och Wolf, strike mot markenheter runt Andøya. Vi har ingen Anvil idag, va? Nej, så hoppar vi den. Chevy, ni ska flyga från Jokkmokk, flyga lågt och lasta om, lasta grejer till Kiruna, transportera saker till Kiruna. Kommer gå in lite tydligare. Colt, start från Jokkmokk, flyg lågt och fort, håll er lågt. För att kan ni flyga Dalarna kommer ni inte se så fientligt flyg. Prioriterade mål är landstigningsfartyg. Det bedöms till 3 eller 4 stycken. Beroende på mängd bränsle så kan antingen landa på Kiruna. Dit chinookerna forslar bränsle och vapen till er. Eller tillbaka till Jokkmokk. Är det någon fråga på det, Colt? Ja, vad finns det för fler fartyg än landstigningsfartyg? Den eskorten är bedöms vara av fregatt och 3 eller 4 fregatt eller korvettstorlek på fartygen. Är det någon känd formation på dem där? Nej, de borde gå i en typ av sist de sågs så gick landstigningsfartygen på rad och så sen gick de en liten screen runt den. Ja. Igen, valfri landning. Är det så att ni tar er till Kiruna och chinookerna har lyckats forsla dit vapen så har ni möjlighet att göra ett anfall till via gå in här om ni inte lyckas slå mot målet. Det är upp till er att bestämma. Ja. Venom 4 då, det står fel här. Starta. Ettan här är bara en navigationspunkt. Slå mot fientligt flyg. Vi har fått rapporterat in ett fientligt flyg som patrullerar lågt över området. Har dubbla modernt fientligt flyg över området, det vi vet. Cowboy Wolf, samma sak. In, anfall. Marktrupper som har landstigit runt flygbasen här. Frågor på det? Nej. Mina frågor. Bra. Jag vet att Cowboy och Wolf har en bra planering som ligger i planering. Sting och Ram. Vi har ingen Pontiac idag tror jag. Startar från Carrion. Patrullerar operationsområdet strax norr om Andøya. Där Steerpoint 3, förlåt står fel här. 3 är den sista kända positionen av den nordligaste flottstyrkan. Försök undvika en kontakt med ett fartyg då deras närskydd bedöms vara kraftigt. Då både Peter Vilky klass, alltså Kiro-klass och Moskav-klass har lämnat sin ankar så vi bedömer att de är här uppe i norr. Frågor på det, Stingram? Nej, det är lugnt. Bra. Anvil hade ingen. Chevy, starta Jokkmokk, valfri färd, lågt till Kiruna.
Ni ska lasta robot 24, robot 74, robot 15 och extra tankar för eventuellt fortsatta operationer från Kiruna flygbas där det inte finns någonting just nu. Frågor på det. Ni lastar via dynamic loading i Chinooken och flyger. Finns det några lådor ute eller vi får... Dynamic loading är inklickat så att det, ni ska lasta igenom den här som man gör här. Uppfattat. Fint. Övrigt då. Weapon sight, alltså efter IFF får ni anfalla. Bedömd mark SA8, SA6, ZSU23, BTR80, BMP1, BND och T72. Osäker på om de har lyckats föra in kvalificerat närskydd än. Vi bedömer att det är det som tas in just nu i Ropusha-klassen. Så det är därför viktigt att sänka dessa. I luften så har arméflyget MiG-23 och MiG-29, SU-27 och har vi sett på satellitbilden okänd navaliserad version av SU-27 som har stått på det nya hangarfartyget. Vi vet inte hur många aktiva de har, men det bör inte vara så många. Vi benämner oss som vanligt i matteplay-menyn med vart vi flyger, vilket nummer och vårt namn. Det finns vapenbegränsningar idag. Det är 1989, så inga Fox 3, inga avancerade AIM 9, inga poddar, inga harms och inga GPS-styrda vapen. Och igen då, notera att vi har försökt föra in en ny radiostandard från Gnosis-koden härifrån nu. Så aktivera guard hela planen möjligt för att uppdragskritisk information kan komma via radio. Är det något jag behöver förtydliga eller någon som vill ställa några frågor? Jag har en fråga. Är det bråttom dit upp? Det är inte bråttom. Ni har en längre bit att flyga. Men det kan vara bra att när ni börjar närma er norska gränsen att höra med jaktflyget här att de har lyckats neutralisera. Men igen, flyger ni riktigt lågt så ska ni klara er utan det. För att ni bör kunna, som vi bedömer, bör ni komma ut här vid er brytpunkt 5. Ni bör kunna skjuta därifrån för att sedan vända igen. Så att ni, det är inte bråttom, det är inte. Men okay. Ni har lite längre. Du flyger lågt och fort, tänkte jag. Ja, men det brukar ni vilja göra. Så att det... Nej, vi kör sakta. Okej, lågt och sakta, men så att ni klarar det. Jag tänkte bara, samma sak kan ju gälla för er där som för F16-gänget. Att bör ni närma er och vill ha koll på läget så kan ni ju prata med mig som sitter som stridsledning. Som även pratar med jakten. Se lite grann hur läget ser ut. Så det är bara att checka in när det är närmare. Mm. Bra. Fint. En fråga från Cowboy Grumpy. Yes. Det är ju inte jättelångt mellan Bodö och Andöja. Är tanken att vi ska cirkla tillbaka om vi får slut på vår markammunition för att ladda om? Om vi ser att förrän det finns kvar saker att... Ja, om ni bedömer att ni hinner och tar tillbaka. Det här är ju att Sovjet har anfallit oss då och tagit Andøya som är vår stora flygbas i norr. Vi räknar med tufft motstånd och förluster idag. Och det är viktigt att vi slår om så mycket som möjligt på landstigningen för att förhindra att de får ett fotfäste. Ja. Andøya och Bodø är de enda norska baserna de kan basera sina TU-22 på. Det måste vi förhindra. Yes, andra frågor. Fint, då gör vi som så att vi tar 5 minuter. Vi är tillbaka 20 över här uppe, flight leads, för eventuella frågor och spörsmål. Sen är uppdraget tidskritiskt idag, det vill säga det är start. Så att, vi kommer startas alldeles innan. Så att jag kommer gå in i alla flighter och säga att nu har vi dragit igång det. Sen när det hoppa in och köra. Bra, ses 20 över. Wolf hoppar också till Cowboy. Vi kanske också joinar Cowboy, va? Ja, Venom hoppar också till Cowboy tycker jag. Missar jag till en början. Precis. Upp dem. Jaha. Är det helt riktigt eller? Nej, det är det inte. Det var mer bara att det hade sett trevligt ut med norska målade flygplan. Det går ju rätt fort.
Jag har försökt flera gånger. Det är ett fel har inträffat eller något, står det. Jaha. Mm-hmm. Nåväl, då är det så. Ja, ja. Något vi skulle ha. Jaja. Jaha, vi har Venomfly. Vi alla ja, vi tänkte att vi hoppar hit också. Så vi toppar det sen. Tänkte vad många vi blir. Ja. Jag tänkte bara säga så här. Vi ska eskortera er. Vi måste ju veta vad ni ska hitta på för något. Ja, precis. Vad skulle du säga, Gunnar? Nej, kör ni. Det är tufft motstånd. Ni har ju bara aim 9 Juliet, eller Juli. Förlåt, Lima. Så att vi kommer räkna med lite förluster idag. Så är det. Men vi slåss för Norges frihet. Ja. Utifrån den frågan då, är det här ett uppdrag där vi kör respawn? Så ja. Är man ute? Okej. Okay. Ja. Ja, jag har gjort en plan för Cowboy Wolf. Ingen plan för Venom. Är det någon som inte har läst igenom planeringen som tillhör Cowboy Wolf? Bra. Det är en ganska enkel plan. Starta Bode, flyga nordöst. Det är väl 20 mil. Alltså vanligt. 130 nautiska. Ja, precis. Det är inte så lång flygning. Vi delar upp ön då i hälften. Wolf på östra sidan och Cowboy på västra. Roterar ut från mitten beroende på vilken sida man har då. Så vi inte kommer in framför varandra. Det är väl inga konstigheter. Mavericks utan TGP. Vet inte om alla har sett det där med hur man får tillbaka. Vad ska man säga? Hjälp mig. Ja. Siktet på Maverick. Att man nollar den. Det räcker inte med TMS aft när den har bytt Maverick. Utan man måste växla till hudden först och sen trycka TMS aft. Visst var det så? Ja. Var det här någon ny bug de har introducerat nu? Det här funkar i fan förra veckan. Nej, det är i viss så styr du med hudden med hudden. Ja. Så det är inget konstigt i så det ska vara. Det är ingen bugg. Nej. Den är designad ja, så. Ja, i viss. Ja, okej. Okay. Mm. Men det är väl så här då. Venom måste ju sticka iväg så fort som möjligt. Upp och hålla luften fri. För det är ingen mening att vi går in och börjar skjuta Mavericks förrän vi har hyfsat luftherravälde över Andöja. I den så bör Venom ta en snack med Sting här nere också. För de har ju faktiskt fokusetter, om det inte vi. Och det är inte så lång flygning, så jag tänker vi står kvar på marken så de hinner komma upp, kanske flyga 4-5 minuter eller någonting, så får ett försprång upp. Annars slösar vi bara bränsle i luften. Och vi kan ju stämma av med vad heter du då? Är det Oden, Fredrik? Nej, på 251 uniform kommer vi prata. Ja, precis. Det är väl Kobran på 80-talet, va? Kobran. Ja, för att vara Kobra idag så att de blir glada. Det får vara Kobra. Ja, det är bra. Kobra, Kobra och Oden. Kobra och Oden, ja. Är det någon som har några frågor? Eller tar vi det som det kommer? Det är ju ganska straightforward egentligen. Jag har ett förslag. Ja. När vi flyger mot Andöja, när vi kommer in på ungefär den ön så tror jag det är 20 miles kvar till mål. Någonstans mellan 20 och 15 miles skulle jag föreställa att vi gör en mark point med flyover. Ja. Då har vi någonting att sikta på när vi ska cirkla tillbaka och liksom lägga oss i holding tills vi ska in ett anfall till. Så. Mm. Också en bra samlingspunkt. Alltså vid sydspetsen av ön, eller vad tänkte du? Ja, precis. Det borde vara ungefär 20 miles utifrån målet. Ja. Mm. Ni har ju lite tid på marken. Ni hinner kanske lägga in en punkt också bara från början på marken. Det kan vi hinna. Markera ut en sån på FTI-kartan, Erik. Sätt en sån cirkel. Yes. Så kan ju alla lägga in en steerpoint på den. Okay. Den kan vi passa på att välkomna Ilkay här då. Till att alla andra här är ju 42 divisionen. Nej, inte riktigt alla, men nästan. Nej, inte alla, men snart så. Snart så. Tobias, Gallo, kom igen. Känn pressen. Okej. Okay. Okay. Jag hoppar upp igen. Hej då. Ja, men jag hoppar väl mer då och lyssnar. Ska vi ta Venom, ska vi ta Viper eller? Vad säger ni? Ja, kan vi ta. Vi tar Viper. Det blir bra.
se. Vilka flög med mig? Det var Oakley och Knugge, va? Mm-hmm. Vi ska cirkla. Vi ska... Ja, jag hoppar upp också. Vi kommer ner sen. Vad menar man med hoppa upp? Nu kommer jag på vad man menar. Ja. Det har varit för länge. Första på för länge. Ja. Är grumpy då? Bortaj, grumpy, jag och du. Ja, du. Ja. Ja, han blir. Ja. Jag bara ladda M9. L fullt. 6 stycken. Ja. Jag vet inte om vi behöver, men det vill prata med dubbla vingtankar och sen centertanken med. Vi har ju plats där så. Niel. Ja, men det blir lite närstrid. Det är lite kul. Det kan vara, kan bli lite jobbigt. Men... Så att, men vi får se. Precis. M9, ja. Eller AMRAMS då. Men nu får vi inte använda AMRAMS. Nio, 6 stycken, men det är... Det kan gå åt fort, ja. Sen har man ju ärtbötsan är fram då också. Man kan ju skjuta ner med gun också då. Ja, infrared. Fox 2. Men förhoppningsvis ska det ju vara likadant. Jag vet inte om, men det tror jag väl i Mission Maker där att man kan ställa in för MiG-29. Ja, de har ju nu liknande vapen då, jag på att säga, va? Så att de måste inte, de har någon radar. För att fråga Grump, jag vet inte, de hade någon radar. Ledda. Nej, ja, precis. Bara flogger då, MiG-23. Nej. Nej, men har du en F-16 så ska du ju klara av. MiG-29 är ju lite mer mot, alltså MiG-21 ska du ju klara av en F-16. Men MiG-29 är ju, och MiG-23 med floggen, den bör man, men det är ju tillfälligheter och hur man kommer in, och det kan ju bli ett rena, det kan bli ett virvare liksom, och då eller gäller att hålla koll på vad man är. Men det ska bli kul. Sen har vi ju hjälp. Vi har ju hjälp av Fredrik också. Så det får man ju inte glömma bort. För nu, jag vet inte om det fanns datalänk 89. Så att... Ja.
C-versionen. Jaha. Vi skickar in båtfolket först. De har saker som når lite längre. Så de kommer komma fram först. Vi kommer väl antagligen hamna i lite kurvstrider och grejer idag. Ja. Kommer ni lite närmare håll. Tänk på att vi kommer inte ha några, genom att det limas så har hjälmsiktet går inte att använda för att låsa. Vi har inte ens en hjälmsikte. Så att, och sen bör vi fundera på om vi ska flyga rotar eller singlar eller hur vi ska göra. Kommer ju bestöket, så att jag tror rotar är nog bra som man alltid har en kompis, tänker jag, spontant. Mm. Nej, det kommer ni inte ha för att det är 1989 inställt. Så jag tror inte ni kommer ha det. Ja. Nej, det är ingen fara. Du ska skjuta på de plan som har två stycken stabilisatorer bak om de inte är böjda. Inte enkla så. Jag kommer be Ticker gå in och starta uppdraget nu. Sen kan ni börja försöka komma in. Som sagt, det är lite tidskrisigt så att det gäller att komma igång. Ja. Yes, hej. Nice. Är det någon som känner sig osäker på? Vi ska ladda limas och vi startar så fort som möjligt. Bara. Vi startar ju först. Du är... Men, Både dig vet jag, men du är bekväm med hela starten och så, Galva. Det är inget konstigheter. Det är bara snacket på engelska som jag inte är riktigt familjär med. Ja, amen. Det ska jag. Det löser vi. Du sköter Tobias och sånt. Vet du. Han är gruppledare. Jag snackar. Du snackar. Vi tar vingtankar också, inte tankar. Det är nära. Jag tror inte vi behöver något sånt. Du vet det. Vi kollar, alltså vi ser hur tunga vi blir. Vi måste ju kunna vara lite lätta på foten. Agila också, tror jag. Lätta på foten. Jag tror att vi kommer behöva, det är nog fint om vi kan flyga i katt 1 istället för katt 2 och 3. Så att vi kan dra, vara duktiga i kurvstriderna. För det är, vad sa han, 130 miles upp eller någonting sånt. Det är inte så jävla mycket. Vi ser hur vi, om inte annat så tar vi extra tankarna och dumpar dem innan vi går in i målområdet. Så kan vi göra. Alltså man har fullt soppa då i alla fall. Ska vi bränna den? Så vi har mittentanken eller ska vi ta lugn? Ja. Jag tror inte vi kan ha något annat än tanken där i mitten, va? Nej. Jo. Ingen port. Du kan ha 6 aim 9 vingtankar och centertankar. Jaha. Ja, vi tittar. Ja. Du kan ha 6 AMRAMs. Den är uppe. Kör. Jag måste man skriva en ny månad. Connection failed. Can't connect. Ja, du måste ändra månad, va? Vad är vi på för månad nu då? 09? Jaså, jaha, den. Ja. Det är 1 september idag. Hej, såna hejsan. De är helt uppe. Och servern är startad så vi kan hoppa in. Och det är 1 september, det kommer vi precis på också. Mm. Nytt lösen. Jag har anmälningslistan på den här. Jag har vän om 4-3. Jag borde ha vän om 4-1. Ja, jag har koll på min. Jag är vän om 4-2. Så tar vi direkt eller väntar vi på år? Nej, vi går in nu. Okontrollerat från början och så startar vi bara på en gång, tror jag. Tror inte han ska köra flygplatsen. Nej, jag tror inte han kommer köra flygplatsen. Men vi kan väl prata ihop oss med så att alla har koll. De är inte lastade planen och de är kalla. Nice. Yes. Mm. Vi sa att vi skulle försöka ta ganska mycket bränsle med oss, men innan vi går in i målområdet så dumpar vi tankarna så att vi har CAD 1. Yes. Tanken.
Jag tror att det skulle räcka. Det är ganska att flyga med bara vingtankarna. Centertanken. Jag tror inte det behövs. Det ganska kort. Bara centertank? Ja, det kan inte, inte centertank. Bara vingtankar. Yes. Det är mörkt också. Jag sa det. Ja, vad sa du det? Det är 7:30 på morgonen så det kanske blir ljusare. Fan, måste man hitta knappen för lampa. Så. Så mörkt är det ju inte. Jo, och han är för gammal. Han kör på gamma 1. Jag kör på gamma 1 då. Som det ska vara. Ja. Ska vi se. Ladda. Nu ska vi se. Asalimas. Ah, ja, okej, men vi... Vi behöver ingen lightning på det, va? Nej. Vilken aim ska vi välja? Den som heter Lima. Lima, okej. Okay. Hur dåliga är de andra då? Pappa och... NSM. Hur känsliga är de här Limas då? Måste vi ligga liksom precis bakom? Nej, de kan man ta framifrån. Det är bara att de kan inte lyftas och skjutas med jämsikte. Okej. Okay. De är helt okej. Okay. High explosive incendiary tracer. Det låter väl bra. Har vi bara vingtankar eller? Ja, bara vingtankar. Vi skippar centertanken. Då droppar vi vingtankarna när vi kommer in sen i området. Det gör man ju givetvis med panikknappen, eller hur? Det lär man ju kunna göra, absolut. Jag skulle... att ta mer flares. Oh, ta ett flotter. Mer flares? Ja. Ja, istället för chef, menar du? Mm. Okej. Okay. Vad händer det då? Ja, det är andra grejer. Det låter. Imminent missile attack against the base. Take cover. Uh-oh. Det låter inte bra. Var ska vi ta skydd? Nej, de som del mer som gick ut till att det är alla i, som stod. Krampy. Mm. Vi har inga extra tankar och inga robot 04 eller 15 verkar det som. På basen? Ja. Oj, då måste vi avbryta i så fall och göra om inte ni har 15. Det ska det finnas. Ja, vi har inga extra tankar i alla fall. Vi håller på att prova. Vi provade med 04, det fanns inte. Och det fanns inte extra tankar. Vi håller på att prova om det finns 15. Men vi behöver extra tankar ändå. Ja, jo, då måste vi starta om tyvärr. Yes. Ja. Ja, hej. Okay. Det är small här. Vi måste ha en fixa det. Ja, jag gör det. Okej. Okay. Det är bara hoppa ur då. Aha, nu kommer vi stänga ner. Ja, det är bra. Fick vi öva på det där? Ja. Jag vet inte vad jag ska göra. Jävla bara brinner där borta. Ja, det var ju en missilsmäll. Ja. Det synes då. Vi ser, har vi några... Har ni ju det där norska livret? Ja, fan. Ja. Nej, det har inte jag. Var kom det ifrån? Var det någon som hade lagt upp det någonstans? Jag tror det var Grumpy eller Ticker som skrev Ticker på Facebook att vi kanske kan använda det. Men nej, jag tror inte det är så... vad ska man säga? Important. Nej, precis. Så vem läser Facebook? Ja, först och främst. Jag var den alla. Ja. Ja, det är nog bara jag som inte. Ja, Ticker här. Hälsning från Grumpy. Han måste göra om en grej i uppdraget. Fanns inga robot 15 att lasta, tyvärr. Så det kommer bli omstart. Ja, vi hörde det. Yep. Tack så mycket. Okay. Ja.
kan vi ju passa på att kolla vart vi står någonstans för att vara en Grumpy nu då. Flyg runt. Vad ska vi se? Det är seven. Jag ser inte hur. Står på G14, G12, G10 och G8. Och jag fick en jävla norsk livery här. Hör förresten, kommer det? Vilka är de då? Vad bra då. Nice. Ja, då kanske jag hinner ta ner den här. G14 här. Vi står här borta vid sydöstra. Vid taxa. Kolla vi det beror på vilken, jag vet inte vilken bana som är typ. Kuvert är redan uppe och flyger till sin kök. Ja. Snabbt. Ger du den snabb? Här ska starta. Kom med ett gäng taxarna nu. Bästa vore med starta bara att köpa. Vi får väl se. De kommer här i alla fall. Verkar som. Kolla, vad hade vi för Atis frekvens då? 26150. Var det? Ja, det var ju lätt. Och Bode är ju 261. 2615. 25 är runway. Ja, just det. Är det de går ut på att starta? Mm. Nice. Men det är tråkigt att starta sen. Jag vet inte om det där kanske är AI istället. Jag har lämnat servern här. Jag vet att det sen fortsätter prata en klara. Sluta. Inte starta om servern eller? Jo. Men han håller på att justera uppdraget antar jag. Ja. Så vi tog bara 25. Ja. Ja, precis. Okej. Okay. Det var bara en liten taxning. Då är det Palle jag följer. Ja. Mm. Nu är servern nere, ser ut som. Eller? Ja, den stängde ner i alla fall. Nu verkar den vara uppe igen, så jag vet om det är klart att hoppa in. Det är bara prov i och för sig. Ja. Oh, verkar den att det går. Ja. Men. Ja, jag börjar vara om då. Ja, då försöker vi igen och så tittar vi på skådespelet i början. Mm.
heter Red Sun Rising 2 nu. Mm, jag vill. Nu när ni tar en gärna en titt och tittar runt vad som händer under när det låter som det gör. Sedan. Nej, han sitter bara och tittar och tar screenshots. Med telefonen på skärmen. Ja, så kör han. Jag tror vi har 127 automatiskt, som andra på 128-129. Ni vet. Okej. Perfekt. Det är så alltså att det inte finns något hjälpsikte, eller finns det hjälpsikte? Det finns inget hjälpsikte. Crazy. Jag har problem med planen, jag måste logga ut. Gjort, händer. Nej, det startar inte som det ska. Glöm inte att stå på parking brake när ni startar så inte händer något. Nu låter det, det är så. Warning, warning, imminent missile attack against the base. Take cover. Warning, warning, imminent missile attack against the base. Take cover. Jag kommer någon farande. Var? Var det inte som ett blindstyre? Varför är det jag som leder? Jag kan prova hur du står också. Nej, visst. Vilket håll ska vi titta? Jag tittar västerut. Nej, norrut nu. Norrväst, ja. Det är någonting där som flyger. Det här var inte så bra. Precis där vi ska starta. Kommer ut. Ja. Det är säkert bra. Nej, datalänk verkar vara nada. Även om jag är full av line. Bra. Jag ligger efter nu, så att ta det lugnt. Ah, ja. Jag fick göra min egen SS.
Det är så konstigt min att mina lampor tändes inte i planet. Det har varit mörkt oavsett att allting gick vidare. Kan vi... Vi ändrar, tänk på belysningen då till det nummer ni är i flighten och så ändrar ni till steady och bright. Jag måste säga det, vem är det som leder den här flighten? Du. Men du säger ju inte, jag måste ju passa på, du så ringer oss till. Ja, tack, tack. Så max power på, yes. Viktigt. Inställningsfråga. And they're broke. Anti-collision broke. Vet alla hur man slår på radion så att den blir guard? Nej. Nej. När ni alignade allting så då trycker ni på commit. Och så trycker ni på dobben till sequence så att det står both. Okej. Okay. Ja. Då är den igång. Gör det till en vana nu. Och det är kanal 3 vi ska ligga på nu. Kanal 3. Om man är där overlayet så står det också snyggt litet G där. Man ser att man är på guard också. Ja. Ja, just det. Om man inte är så fancy så har tagit bort overlayet. Vill du 5? Den här får man. Du är inte mutad här när du pratar, så du vet. Nej, jag hörde det. Det är sorg på snarare. Ni har ju även ATIS på kanal 5, va? Där det blev, eller kanal 6. Ja, på 615, så kom. Kanal 5. Fyra klar. Helt fel då. Ja, jag är inte alls klar. För jävligt många på ett jobb. På att vi kanske ska prata engelska, jag sa två som börjar prata svenska. Ska vi muta oss här nu? Bara efter. Ja, det kan vi göra. Jag följer bara efter på svenska. Ja,
Ursäkta. Vi är mute men har hörlurarna igång. Är någon som börjar rulla?
flyga när jag tänkte. Ja, landa på taxibanan, landa på taxibanan. Jag har ingen soppa kvar. Nej, meddela samtliga. Jag går ut och kör lite Game Master idag. Gör så. Fredrik kvar på där sitter. Jag håller på. Såg det ut där, Paul? Var landningsbanan fri eller har det kommit så långt? Ja, det ligger lite grejer. Så var det någon som hade hoppat som stod där. Jag landade på taxibanan plus att jag plöjde ut lite i... Jag har ingen ström, ingenting. Det löser sig. Jag dog i alla fall. Utan soppa från 30 000 fot. Landa på bordet.
Ja, det kan vara så. Ja, så kom du upp i luften igen sen några dörr, eller? Nice. Hittar du något där? Det är tomt där, eller? Ja, det är bra. Wolf out the downwind runway. Well, taxiway to Dubai. Det blir på landningsbanan på Bodö, så
Jaha. Vi har landat på taxibanan nu, det är bra att veta. Okej. Södra sidan av... Bana 2-5. Då får jag stänga av min ELS. Inte för att jag behöver det. Ja, eller att följa den, men ligga lite för långt till vänster. Ja. Och traffic, 161 turning final. Nej, jag blev lite förvirrad med det. Både trafik, Wolf, 6-3, turning final. Med vilka som är micken på HSD? Vilka som väger upp eller något? Ja, just det. Alla är ju gröna, typ. Ja, jag såg inga blå överhuvudtaget. Ja. Men det fanns väl inte då på 80-talet, antar jag. Vilka som är fighten? Måste man lägga in det? Ja. Ja, just det. Men det brukar vara inlagt per default när man bara ska. Ja, precis. Nej, det är nog det som fanns inte den data länk. Jag tror inte länk 16 fanns då. Hade det liksom inte byggt det. Nej, inte. Nej. Förvirrande när det är sådär. Jaha. Vad hoppar du då? Jag har ju redan vandrat när det kommit ner. Sa du? Jag har ju redan när det kommit ner. Vi ska se om det kommer in på. Ja, ni behöver inte vänta på mig. Om det är det ni gör. Nej, nej, jag hoppar inte ur. Jag bara ska komma in på Lota för sig, tänkte jag, och se hur det går för folk. Det ser ut som att banan är skapad ren. Kanske har rensat upp nu. Vad sa du igen? Att banan är ren. Han kanske gick in i mission i Olympus eller något, på bort viken. Jaha. Det var ju tråkigt. Jag såg fram emot taxibanan. Ja, men det är bara landa på taxibanan. Nej, det står det faktiskt. Det står en gubbe på banan, ser jag. Just det, fan. Det är ut sig. Det är en gubbe som står där då. Varför ser jag? Du får nog landa på taxibanan i alla fall. Okej. Okay. Om du ska köra igen den där gubben som står där. Det står ju visserligen på... Var kommer du ifrån? Nordväst. Kommer... Okej. Okay. Att han står på, då står han på din vänster sida. Där kan du landa på höger sida så. Ja, jag landar mitt i. Vi får se hur det går. Eller så landar du på taxibanan, men annars så står det en gubbe. Okej. Okay. Eller vad sa du? På banan? Ja, precis. Ja. Står det en gubbe på banan, men han står på... Om du banar 25 så står han på vänster sida, står han på vatten och står han på höger. Både vän om form och åkning, kan vi få Norwest. Go in for a landing on runway 07. Står han?
om han står på din höga sida. Eller? Boda, Cowboy 5-3, Cowboy 5-1, 2 minutes out, Boda, with no radio and low on fuel. Boda, Venom, Omo, on a long, or a short final, 0-7. Den ska funka. Håll den på vänster, annars klipper du dubbla. På vänster, okej. Alltså, på själva banan? Ja, precis. Jag ska göra mitt bästa. Då kommer du se han står. Ja, där ser jag en grubbe. Klockar du eller hur då? Han står kvar i alla fall, Göran. Det är så klar alltså. Oj. Jag tänker att det är kanske ingen collision på gubbar som har hoppat ur plan. Varför får jag inte låta att det ser ut? Hur är det med någon runaway? Runway. Allting är anslutet med raden korrekt. Boda Tower, Cowboy 5-1 and 5-2 is coming in for landing runway. Taxiway. Nu. Jaha, var var det nu man parkerade någonstans? Till höger, södra sidan. Södra sidan är ju den militära sidan. Den andra är civila. Okej. Okay. Just det, jag hade en platta där. Det måste vara han. Eller? Nej, det var längre ner. Det var lite längre ner. Där är jag. Så vi kan skriva den här. Nej, just det. Eller, ännu längre ner. Ja, jag tror att det var ju nästan i banan. Eller? Ja, jag snår den. Det är bara snåren. Ja, vi hoppar väl upp nu. Ja. Alla vackra. Och vi går upp till ordersalen, pojkar. Ja. Roger, vi är på väg. Jag ska börja virkningskurs nästa år. Ja. Mina herrar. Ja. Välkomna tillbaka. En, två, tre, kommer det fem. Oj.
Pang, träff, träff. Jag tänkte, för att inte göra kvällen så jättelång, så träff. Kör vi en liten avrop här. Colt, hur har det gått för er? Vi sänkte alla fartygen. Vi fick en nedskjuten av rysk jakt och en som gick i vattnet under manövrering. Mm. Resten flög mot Kiruna, men fick vi omgruppera sen lite söderut, ett litet skitfält, men det var inga problem för Viggen att landa. Varför omgrupperade ni? Vad sa du? Varför omgrupperade ni? Ja, den första roten blev beskjuten under inflygning. Okej. Okay. Fint. Bra. Annars har allting funkat? Ja, det tycker jag, utom det, ja, när vi väl fick bränsletankar och robotar och sånt. Ja. Nej, men det har funkat annars. Ja. Yes, är det så här ni vill ha det ungefär? Ja, lite mer pre-briefing då om målen, alltså antal fartyg och typ. Yes. Så vi kan planera vilken vapen, robottyp vi ska använda och vilken anfallstyp vi ska göra. Så att lite mer målinformation, annars var alltså flygväg och sånt inga problem. Okej, tack så mycket. Man kan ju fungera en spaningshörna som åker dit och tar ett, visar hur det ser ut, va? Jajamän, jajamän. Jag kan ha någon bild högt uppifrån. P3 hade ju kunnat skicka en bild till exempel. Ja. Yes, ja, men kul att det funkar för i alla fall. Yes, Venom. Har vi någon här, förutom jag? Är Bota här? Jag försöker hitta unmute-knappen, det är det svåraste. Det gick bra tycker jag ändå. Lite förvirring från min sida i ledningen när vi skulle gå till anfall. Men sen så försvarade vi varandra och... Jag vet inte, var det någon som vart rakt när Gallo gick, tappade bensinen så då? Jag blev nedskjuten när det kom 8 eller 10 mot mig. Just det. Det kom 3 MiG-23 och 8 bombflyg mot er. Då. Trevligt. Precis, jag gick in och bekämpade alla de där bombflygen, sen stod slut på raketet till slut. Men det gick. Till slut tryckte de två sista med guns. Ja, vi tappade bort varandra lite där. Det var lite synd. Men annars så tycker jag det var bra. Svårt när man inte har alla nymodigheter som man är van vid. Absolut. Men utmaning. Jag dog när jag skulle starta. För att det var en krasch på banan. Så jag körde rakt in i en eget plan. Som inte rök. Yes, Cowboy. Ja, jag kom precis hit. Jo, men lite ringrostig så här första gången. Taxa lite för långt när vi skulle iväg, men det ordnar sig. Bra svängradie. Sen la vi oss i vänt på att det skulle bli lite renare i luften när vi började närma oss Andöja. Och så började vi rulla in enligt plan då, att Wolf låg på östra delen och vi på västra. Fick ju meddelande om att det var skuddenheter som var viktigast att slå ut. Men oerhört svårt att se i skärmen för Mavericken då, weapon page där. Alltså, det är små vita prickar. Man har ingen aning vad det är man skjuter på egentligen. Slog ut några skudd sen då, men troligen lite fler mindre fordon. Men 3 skuddenheter tror jag i alla fall är utslagna. 2 är Två, okej. Okay. Ja, sen jag hade en Maverick kvar på slutet och skulle ta en visuell sväng över fältet för att se om jag kunde hitta de där skuddarna. Men då tog jag lite AAA och fick min radio utslagen och hål i tankarna. Så det blev väldigt sparsam flygning tillbaka till Bodö. Men det gick bra att komma ner där också. Fick vi förluster på Cowboy och Wolf? Nej, vi hade problem med ett flygplan i början. Bulletproofsplan fick problem med stället. Så han fick gå tillbaka när vi låg i holding och plocka upp en ny källa. Men inga förluster i Cowboy i alla fall. Nej. Wolf, vill du tillägga något? Nej, egentligen inte. Våran flygning såg väl ganska likadan ut. Vi tappade också en på vägen in. Elektronikfel i maskinen på den vänster. Nej, vi tappade ingenting. Vi slog ut... lite olika fordon, en skudd vet jag vi slog ut. Det funkar bra liksom med snacket i flighten, det funkar bra med holding och allting sånt där. Så att, nej, vi tappar ingen heller i strid. Kanon. Super.
Sting. Vi hade inga waypoints. Nej, okej. Så vi fick börja med att hitta på en plats till ungefär Andöja och så knappa in lite lite koordinater och grejer, så vi fick in den och sen stack vi iväg. Blev först ledda mot en rote som vi sen fick släppa. Vi skickade två flygplan till nästa rote. Den andra roten fortsatte på samma kurs och sen hade vi två, ja, jag vet inte ens vad det var för någonting, som kom väldigt nära oss, så det blev som ifrån ingenting så blev det en dogfight på en gång, så vi tappade två flygplan. De två startade om. Vi flög upp mot målet, fick en kurs, vi fortsatte hålla kursen och när vi var 200 miles ifrån båten sa vi nej, nu skiter vi det här och så vände vi och nu ska vi snart landa igen. Mm. Tack så mycket. Helikopter. Ja, vi startade från Jokkmokk. Smärtfritt fram till Kiruna, gick ner och landade. Började lasta av när det kom lite uniformerade gubbar ut på landningsbanan och började beskjuta oss. Tyvärr så hade vi en av helikopterna inne i hangaren för att lasta av. Medan den ena helikoptern kunde lasta av resten av ammunitionen för att snabbt fly därifrån. Men det blev nog ett jobb för flygbasjägarna där i Kiruna. Mm. Yes, där får ni skylla på Breadmaker för att skicka in dem på er. Vad menar jag, att man bara skulle skjuta när ni flög över så att era dorgarna skulle hantera dem. Men så kan det bli. Vi vet inte om det spetsdags gjorde. Ja. Tack hörni för att ni ville vara med och flyga. Kul att vara så många. Kul att se många Viggen på Squad Night. Hoppas ni uppskattar det fick göra. Jag tar med mig det jag hörde dig Sive angående pre-briefing. Nästa vecka så är det Syrien som gäller. Los Cargo. Bowtie håll i. Och så ser det ut. Tack för att ni vill flyga det uppdraget åt mig. Tack själv. Tack själv, Gunnar. Tack. Jättebra. Gunnar. Jättebra. Mycket roligt. Tack, tack. Flash. Ja, vi kan skicka med. Vi kan gå ner i en lektionssal.